God morgon, god morgon, god morgon, god morgon! Och hoppas ni alla sovit gott. Alltså jag är lite, det känns som att jag är jättemörbultad. Men det är jag inte, eller just att det känns ju som att man verkligen har sovit dåligt och mörbultad. Men vad ska man göra? Klockan är 10, jag har förberedt mig nu för att gå till skolan. Och vi märker och lär oss se vad som händer. Jag ska fall klippa mig idag så att ni får eventuellt vara med på det. Nu är det inte så många dagar kvar. Nu är det bara 2 dagar kvar till lov. Jag ville bara klaga på en sak, jag vet inte om ni syns, men jag har smörjt i mig väldigt, väldigt, väldigt mycket under mina ögon. Men om ni inte ser det, alltså jag är så röd. Och sen, alltså vissa dagar är det till och med sårskorpor, det ligger beläggningar. Och jag brukar aldrig få så här, okej, att jag är lite torr, men aldrig så här torr. Så att, nu ska vi inte vara torra, så att jag sitter med en fetiskräm och jag bara har hittat och bara, nu ska vi smörja in. Så att förhoppningsvis då ska det bli bättre, men jag vet inte, jag vill inte bara vara torr. För man ser ju, alltså man ser så mycket värre och tröttare ut vad man är när det bara ser ut så det här, så vad fan händer här? Nu ska jag fan fixa mitt hår. Igår så var det nästan 8 minus snökaos och det var snö överallt och det snöade och jag omvittnade många frös ihjäl sig. Idag är det 3 plus och all snö nästan på väg bort, alltså det är typ ingenting kvar. Så man bara, här skiftar moderatur mer än vad jag skiftar i mina modersvängningar. Och det jag skiftar också mycket i mina humörsvängningar, så det här är ganska jobbigt. Så att jag har inte ens stängt min rock. Jag har min typ halsduk lite på 3/4, alltså jag vet inte riktigt vad som hände här. Jag får med min mössa, jag tog bara på mig det för att jag har glömt den varenda dag nu när det var kallt ute. Och då blir det lite för kallt, så fall nu på väg till skolan. För typ att 2 lektioner, för att jag har psykologi. Sen har jag en hål, inklusive lunch i hålen, men ändå den hål. Sen har vi det huvudskap, och efter det så ska jag till Söderköpen för att äta mat med mormor och mamma. Vilket kommer bli mysigt, myspis. Och sen ska jag klippa mig, och som sagt, och där får ni se om ni får följa med eller inte, som sagt. Jag kan inte vara tvingad och bara, jo, du vill vara med på film om hon inte vill vara med på film, så att... Nu är jag på väg till skolan, vi lär och märker se vad som händer med livet här. För första gången någonsin så är Fredrik hela 5 minuter tidigt till sitt spår, va? Det har aldrig hänt, men det är som sagt, alltså nu råkar jag komma 5 minuter tidigt, så nu får man sitta här och chillaxa och bara vänta och chilla för att jag märkte inte så att jag gick så fort så att jag hann komma hit på 1,5 minut bara. On my way to väg till psykologi. Det vi ska bara ha betygssnack så fett onödig lektion. Men on my way i alla fall, för jag är en duktig elev som inte skolkar som alla andra jävlar. Turn me on. Turn me on. Everybody turn me on. Var det inte den vi sjöng? Jag vet inte. Pesha, turn me on. Då kommer vi säkert folk. Nej, jag har sett och sjung på den i alla fall. Det var en frågetecken. Nej. Det var så, jag sa att psykologin skulle vara enkel. Nej, vi hade nog jävla och bara pestet bara, ja. Varför ska vi fika när ni kan på en timme bara skriva en sammanfattningsuppgift av allting vi har gjort på ett halvår på 50 minuter? Det är Peter, no chill in here. No chill. Men det var verkligen no chill. Okej, okay, jag kommer. Nej, men det är för populär. Vad ska du visa mig med gumman? Här. Du ser att du måste göra den där, va? Ja, jag vet. Hennes verksamhetsområde är att... Men det tar jag igen. Bloggar du? Ja. Det är det jag tror. Här vet jag inte om vi ska lägga till mycket mer. Varför var du till Uva Eva? Som jag går och ser det för att hon nu... Men som sagt, psykologiuppsatsen gick säkert jättebra förhoppningsvis. Eller så tänkte Peter, vi har alla varit dumma i huvudet och sänkte allas betyg. Men... Aj! Men det vet vi inte. Men som sagt, här på Peters lektioner får man inte ta det lugnt. Amen to that! Ja, men det var verkligen så... Jag vill bara säga så här, alla andra lärare bara, vi fikar, vi tar det lugnt, vi ser på film. Och Peter bara, nej, vi ska ha en jävla uppgift. Men nu är den klart. Men nu är psykologin klart för hela livet. Åh gud, vad blå jag var. När man hittar så här cool kudde som man bara kan... Oj, jävlar. Okej, det gick inte bra, men... Som ändå så här färg, alltså cool. Ja, vi har alltså kommit till en tygbutik. Och man känner så här att tant Fredrik kommer ut. Och verkligen blir en så här... Det här ser ut som så här rocher. Ja. Det är lite smakråd. Vi kommer och smakråd. Så här, vi har råkat komma till en tygbutik. Och man känner redan ut tant Fredrik så här kommer ut.
och bara växer och blir mer och mer tant. Vad behöver du smakråd med? Rosa kan man alltid ha. Vi ska ju ha 4 smala bandfärger. Men smala. Vill ni ha sån smal eller ännu smalare? Alltså smal. Man vet att man är en äkta tygbutik. Det är ädelspelbutik. Eller? Minimoner eller vad fan? Minioner. Det är tyg som är såna här fidget spinners. Så vet du fan inte var vi har hamnat. Och Felicia har paraknas där borta. Så vi typ flyr från henne. Det var jättefullt. Det ser ut som typ gamla mjukisbyxor som typ har börjat flagna. Jag tycker alltså cool. Alla de här ser som typ kläder som har börjat flagna. Jag tycker gamla. Det var coolt att det var noppor på såna här. Det är ju nopporna som gör så det ser gammalt och flaget ut. Ain't okay. Det har sagt. Vi går runt här på en tygbutik. Ska känna. Ja. Oh, det här var så filt. Ja. Oh, vad fint. Det här var verkligen. Hur mycket kostar den? 129 kronor meter, det har vi råd med. Ja. En filt på 2 meter, det blir bara typ 300 spänn. Köpa meter, vet du. Okay. Köp hela rullen. Oj, nu kommer jag inte upp härifrån. Oj, hej! alltså, jag vet inte riktigt vad jag gör i tygbutik. Det känns som att det verkligen är mormor just nu. Och vad fint det här tyget var. Det var fint. Hur mycket paljotter. Paljotter, det står ju paljetter. Ja, men du sa så paljotter. Nej, jag sa inte alls paljotter. Jo, det sa du. Nej. Du ser det när du redigerar. Jag klipper bort det då, så du har fel. Jag gör inte så här beep-ljud, så du har fel. Och kolla, det här ser ut som en björnröv. Okej. Har du sett den? Har du känt den? Ja, min morfar var jägare. Jag har sett på många djurröv. Så här ser mer ut som typ en stor fluffig. Nej, jag vet. Jag försökte. På väg tillbaka till skolan för vi ska ha tur. Och det sista lektionen sen. För sen så kommer jag att behöva vänta cirka en halvtimme ish. Jag ska kunna ta landsvägsbussen till Söderköp och klippa mig. Där jag ska ta mat hos mormor. Alltså hör ni, mormor har lagat mat till mig. Alltså det är ju mysigaste någonsin. Men nu är jag i alla fall på väg till skolan. Nu måste jag ha tur för jag börjar om en kvart. Så att det är mindre nice. Men som sagt, alltså jag har bara haft 2 lektioner idag, så det är dumt att klaga i onödan i alla fall. Så, det är på väg till Södertull där jag ska ta 4.59. Jag tror det skulle vara 4.50. Men nej, det är 4.59. Jag ska ta som också en landsvägsbuss. Men som sagt, vi ska åka hem till mormor. Vi ska äta mat av mormor. Och sen så ska vi klippa mig, vilket blir mysigt. Sen kommer pappa hämta då, så att jag slipper ta bussen hem också. Så att det är fett dyrt att åka, för att jag har ju ett månadskort. Eller jag har ett årskort till och med. Men det gäller ju bara inom tätorten så här. Inom Norrköping. Så vill jag åka utanför med 17 trafika. Då måste jag betala. Så det kommer gå typ 30 spänn tror jag ish. Men så tur så har jag lite pengar på mitt årskort. Som jag slipper betala så jättemycket. Så då man i Söderköping så hejar välkomna till Söderköping. Men det var så fullt på bussen. Alltså det var så fullt. Så jag satt bredvid en främling. Och det var så stel stämning. Så jag bara satt där och bara. Jag kan inte säga någonting till henne. Men sen var det stelt för man inte sa någonting. Jag sa bara, hehehe. Men så snackade vi på väg till Söderköping. Och vi ska äta mat med mormor. Sen ska jag klippa mig så det blir mysigt. Men det var bara så jobbigt att vara satt på bussen. Och sen så var det sen med typ 22 minuter. Men så man bara standard Söderköpingsbussar. Så här landsvägsbussar. Den typ så här, kommer aldrig till. Och nu passar vi på att gå över för det grönt. Gud. Ja, men det är faktiskt inte mormor som sitter och äter nu. Lite torsk. Sås, patis, som heter saft till och det är jättegott. För mormor så gullig och lagat mat. Så det var så att mormor blev lite fika också, lite så här allvanligt. Och snart är det bara 10 minuter för att jag klippa mig, så jag är på väg dit. Men så var det så mysigt med mormor och det är så tråkigt. Alltså liksom morfar dog för att typ, alltså, kan det vara typ 10 år, okej, 8-9 år sedan. Och liksom
hon är lite ensam av sig, så det är lite så här mysigt när man väl kommer hem till henne. Och bara får lite så här mysigt, man får ta lite godis, lite fika, äta mat och bara mysa för att hon förtjänar det. Men nu ska jag fara till Mimmis hus och klippa mig så det ska bli nice. För att som sagt, jag bokade klipptid redan förra gången jag klippte mig. För hon bara, vill jag klippa tid innan jul så var det ju inte god tid. Så vi bokade samma dag, vilket var nice. Så nu är på väg hit och då så igår kom jag på att jag skulle klippa mig. Så jag hade glömt bort det innan så att... Men då kom jag bara, hej mamma, jag ska tydligen klippa mig imorgon. Jag måste ta mig till Söderköping på något vis. Can you help me here? Så, då kommer jag hem från min frisörstid och så här ser håret ut som ni ser. Jag har tunnat ut jättemycket, lite kortare på sidorna. Jag har ingen sån här polisong kvar. Och håret i nacken är mer stabiliserat och fint sådär. Och det var så trevligt. Alltså, jag har ju känt mig frisör i väldigt många år. Min familj har känt mig frisör i väldigt många år. Så att... Då har man träffat sin frisör ett antal gånger och så har man lärt känna henne och man har alltid någonting att prata om, vilket är lite kul, för då kan man ta upp gamla samtalsämnen, vad man har gjort, vad man har koll på ens liv. Alltså vi har henne varit hemma på Facebook, så att det är så jag tycker är jättemysigt när man väl har koll. Liksom, då kan vi sitta och prata om hennes barn och jag har koll på henne, vad hennes barn heter, och hon har koll på vad jag vill göra, vart jag jobbar och hur länge jag har jobbat. Och så det, jag har även köpt lite saltvattenspray för att min gamla var typ slut, det var inte slut, alltså det var kanske typ så här lite kvar, men jag var tvungen, alltså hur mycket jag tryckte så kom sprutaren aldrig, jag fattar inte vad. Och sen den har fått någon, alltså min hade ingen så här silverdetalj här, så att den här har blivit fett mycket snyggare innan, så att this is nice, men det är tur att de uppdaterar så det blir bättre och inte fulare. Så, alltså jag har inte gjort så mycket mer, vi har tagit lite pepparkakor, vi har tagit lite mackor och bara njutit och sett på lite tv och bara har vi lite såhär familjemys. Imorgon börjar inte förrän 13.20, vilket är nice, men det kommer mer imorgon för jag kommer vlogga imorgon också. Så det var nog allting för idag. Glöm inte att gilla, kommentera ner, trycka här för att komma till föregående video, trycka här för att prenumerera, så kommer vi höra snart igen.